okej som hade bollen där. Spelade till Troberg som slog lång boll framåt. Troberg skjuter och det är matchens första mål av Emilia Troberg. Vid tiden 4.57 gör Emilia Troberg matchens första mål för O2. Pressar Blue Fox. Sofia Holm kniper bollen. Skjuter ett bra skott där. Och där har vi mål av Blue Fox. Kvittering. Sofina Sutinen gör målet. Sofina Sutinen mellan benen på målvakten. Och matchen är kvitterad. Trodde redan att det här läget har gått förbi där, men... Kena Koskela bryter passningen, Victoria Blomqvist där. Men det är Ina Latvala som... Och där har vi mål för gästerna igen. 2-1 för gästerna. Måste vi se hur gick den bollen in i mål. Tredje perioden inleds. Blue Fox mot O2 Jyväskylä. Hietikko till Halkola. Och där styr nästan. Och där har vi faktiskt mål efter 13 sekunder. Blue Fox egna spelare lite som ställer till det där framför eget mål. Bollen studsar. Lahti tappar bollen här. Peltola, men Lahti tar bollen igen. Misslyckas med skottet. Sofia Holm till Lahti. Mera skott av hemmalagen och bara. Och Rosmarie Sandin gör sitt första mål i F-liga. Det är Rosi Sandins första mål i ligan. Precis som jag sa här i andra perioden. Mette Växten. Och hon gör mål! Kvittering till 3-3. Kvittering till 3-3. Vid tiden 5.30 i den tredje perioden. Misslyckad passning där av Blue Foxarna. Och precis som jag sa, onödigt många misstag av Blue Fox för tillfället. Sista chans, nej. Och där slutar matchen. Tyvärr blir det förlust för hemmalaget. Matchen slutar alltså 3-4.